Ja, då ska vi säga. Hör ni mig där bak? Nej, vi... vad ska vi säga? Jag tycker vi börjar riktigt bra. Vi kommer igång och spelar sig. Det är det här vi vill då. Och sen så tappar vi det genom att vi börjar passa lite. Vi får nästan lite offensiv hybris känns det som. Så det innebär att vi tappar bollen och så tappar vi den kraften. För i den inledningen så har Pavel ett skott utanför. Det känns, skulle vi kunna bibehålla det, då är vi på den nivån där vi kan matcha dem. Men vi är inte riktigt där och vi faller ur den starten. När du säger att vi börjar passa, är det för att... Nej, inte, alltså, det är inte så att de ska dribbla. Nej. Nej. Det är konstigt. Ja. Nej, alltså det med att vi passar fel. Vi har en par tre vändningar mot oss där vi får ner och försvarar djupt. Och det fortsätter lite sen tyvärr. Det är bättre andra halvlek, men tempot har i och för sig gått ner generellt. Så att kunna ha den här passningskvaliteten när allting är så viktigt och när allting är så fokuserat och alla spelare är fräscha i varenda liten muskelfiber. Där, ja, det hade varit gött om vi kunde bibehålla det. Vi ska pusta på det. Nej, det är det man konstaterar. Att det, så är det. Det är kanske lite av det skillnaden är. Och frågan är ju hur man ska ta sig dit. Den processen är ju lång. Det är alltid från behålla fler spelare i Sverige längre och få tillbaka de som försvinner till Danmark och så. Så att få jobba med dem under längre tid och gå ett steg längre i de här kurvorna för att sen kunna utnyttja den erfarenheten och ta ut det. Alltså, för mig är det den skillnaden var stor, men att ta sig till deras innebär så otroligt mycket. Och där är ju, ja, det är ju svensk fotbolls vägval. Jag måste vara nu. Som du ofta var. Uppföljning från ett jobb. Jag måste säga hur man har tänkt. Vi har Filip som är en av tre riktigt bra mittbackar. Hösten är lång. Jag vill inte att han torkar på bänken. Så är det. Utan vi behöver ha igång honom. För se, det kanske inte jättehot att Pontus försvinner, men oavsett vad så har vi en jättefin konkurrenssituation med tre mittbackar. Centrala mittfältet, Marcus har spelat mycket, har lite skavanker här och där. Vi sa det att runt 30 blir bra för honom, så att han finns med oss under hösten. Simon Tern skulle kunna spela. Men vi och medicinska teamet bedömer att hans baksida lår var någon kraftigare variant av kramp. Men jag känner att jag vill inte riskera att han smäller den och är borta nu under höstracet. Så att vi tog ett steg tillbaka med honom och tog inte ut honom alls. Han kan finnas tillgänglig mot AIK eventuellt. Och sen Tiki hade sin fot och det är samma sak där. När alla muskelfibrer är fräscha och sådär så kan kanske han hålla emot sin skada med hjälp av dem. Men när han börjar bli trött efter 60 och sådär så kanske det blir svullnader och sånt som också påverkar hans möjlighet att spela. Och sen ville vi, Erdal ser jättebra ut på träning, Pavel också. Får vi igång Pavel ordentligt så har vi en jättefin konkurrens. Eller jag vill ha konkurrenssituationen på forward-sidan. Så det var det.
Får jag fråga Rickard, du pratade om svensk fotboll till Erikvall. Det är 8 matcher som svenska lagen har spelat med totalt i Europa. Häcken, Gävle, Lövensborg. Ett enda mål har du gjort, det är Häcken hemma mot Tuna. Vad säger det? Vi hade otur med lottningen. Annars hade jag inte sett ut lika det. Nej, det är inte bra naturligtvis. Och jag tror att precis som vi tränare, spelare har en stor ambition att förändra det, så är man kan ju det konstatera det, och jag vet att ert jobb är ju att återge verkligheten och kritiskt granska och så. Det beror ju på hur stor trumma man slår på, det är skit, allting krev och så. Jag tror inte att det hjälper. Vad ska vi göra? Ja, men vad är det? Vad tycker du? Nej, jag var inne lite grann på det. Jag tror just det här... Alltså behålla de spelare som är på väg, som fladdrar iväg till... alltså Holland, Danmark... Varför kan inte vi ha dem här? Då är det ekonomi... tror jag, får vi ännu bättre spelare här så tror jag att vi har större möjlighet att också göra bättre resultat och på så sätt attrahera ännu bättre spelare, komma hit och spela Champions League gruppspel som kanske letar den möjligheten. Och sen så kanske vi får hit bättre tränare också. Nej, men alltså, det verkar som att anfallsspelet är, efter man tittar på de här siffrorna som jag sa, det är ett mål på 8 matcher, att det är... Ja. Men å andra sidan, andra omgången så var det 7 mål på en match. Så att det kanske... Ju längre vi går, ju svårare blir uppdraget på något sätt. Och våran gräns kanske ligger någonstans där. Och jag tror, om jag ska vara helt ärlig, att det är bra, alltså det är svårt att kvalificera sig till Europa League. Alltså, Champions League, det är... större möjlighet. Sen nu går rätt in i playoff. Jag såg att Jörgen var sådär, precis som vi var efter Dynamo Zagreb. Där vi var så besvikna över att vi inte hade gått till Champions League. Jag kommer ihåg det. AIK jublade över att de hade gått till Europa League via, eller vad är det, året efter kanske. Men det... Jörgen, för fasen, passa på, släpp det där så fort som möjligt så att kvalificera till Europa League. Men det är lätt att vara besviken här.